Jag heter Caroline Darkour och sitter på hingsten Kane. Han är 5 år efter Dreamboy Kraxé. Kanes bästa egenskaper är framförallt hans ridbarhet. Han är otroligt ridbar. Han har även en fantastisk egen balans som jag tror aldrig har känt på någon häst tidigare. Vilket gör varje ridpass en dröm. Sen tycker jag det är väldigt kul att jobba och vara till lags. Och det tror jag var en av de grejerna som har varit tydlig när testryttarna har hoppat upp. Att han vill alltid försöka vara varje ryttare till lags. En vanlig dag för Kane börjar med fodring på morgonen, lite pyssel, sen rider vi. Efter det framåt lunch åker han över till Stjärnborg och jobbar tillsammans med de andra killarna. På eftermiddagen när han kommer tillbaka får han ryckt, gå i hage och mysa med oss. Något som ingen vet om Kane. Han är en jättestor nallebjörn. Han älskar att bli ompysslad. Han står verkligen, han kan stå och sova med huvudet i armarna på en. Och det bästa han vet är att bli klippt i huvudet. De skojar ofta med mig att han ser så stor ut när jag står bredvid. Men känslan när man sitter i sadeln är helt annorlunda.